Hej allihopa! Välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi prata om vad PGA kallar bollflyktslagarna. Så häng med! Okej, okay, så dagens video är lite mer teoretisk än vad de flesta videos brukar vara på den här kanalen. Men idag ska vi gå in på varför en golfboll flyger som den gör. Och det är nämligen så att den har fem komponenter. Först och främst så måste vi ha någon slags bollträff på klubbhuvudet, förhoppningsvis i mitten, men det är faktiskt så, har vi ingen bollträff så kommer inte bollen att flyga. När vi väl har fått någon slags bollträff, då gäller det att vi har någon slags hastighet på den här klubban, för rör sig inte klubban tillräckligt fort, då kommer inte bollen att flyga speciellt högt eller långt heller. De här två komponenterna är för de absolut flesta golfarna kanske det absolut viktigaste. Men de flesta golfare, de fortsätter ändå ner den här stegen och försöker lösa ett problem som kanske inte ens är det största problemet. Men om vi går vidare så har vi även vart det här klubbhuvudet pekar när vi träffar bollen. Det kommer ju då påverka vart den här bollen startar till absolut största majoritet. Sedan har vi även vårt svingspår som många tycker om att prata om. Och det är vart den här klubban färdas. Vad svingspåret gör i en bollflykt är att bestämma hur bollen kommer att skruvas. Om den kommer skruva höger, vänster, det är egentligen enda hållen den kan skruva. Men beroende på vilken klubba vi har så kommer den skruvas mer eller mindre bakåt också. Sedan har vi då infallsvinkel där vi kan vara olika branta ner på bollen. Vilket då påverkar vår höjd på slagen. Men det ni ska göra när ni börjar faktiskt träna, speciellt så här på vintern, då är det lätt att man ska tänka att nu jäklar ska jag bygga om precis allt jag har i min golfsving. Men det viktiga är att ni försöker lokalisera vad ni har för fel. Det kanske är så att jag har knackig bollträff eller jag har knackig hastighet, och kanske vi ska börja där. Så kanske vi får titta på riktningen lite senare. Alternativt så kanske man är nöjd med de bitarna och då ska vi fokusera på riktningen. Men grejen är som så att allt för många golfare, de blir fast i för många utav de här kolumnerna. Och när man blir fast i för många utav de här, då har man alldeles för många svingtankar, massor med olika idéer av vad man försöker göra med bollen, och det kommer inte leda till varken en bättre golfsving eller bättre golfspel. Så att först och främst så vill jag att ni lokaliserar i vilken utav de här fem har jag mitt problem. Och tänk även i den här rangordningen att bollträff går först, sedan hastighet, sedan bladet, sedan svingspår och till slut våran infallsvinkel. Vi kan självklart hoppa lite fram och tillbaka i de här, men rådgör gärna det med er tränare först. Men nu när vi väl har en bollträff så kommer vi förhoppningsvis ha någon slags bollflykt. Och då brukar vi säga att det finns 9 stycken bollflykter. Och enligt min preferens så finns det bara 3 bollflykter som är funktionella. Då har vi en bollflykt som går helt rakt. Och sen har vi då en bollflykt som vi kallar en pushdrå. Vilket då för en högerspelare är en boll som startar höger, kommer tillbaks vänster. Hamnar vid målet. Sen finns det då en pullfade som startar vänster, kommer tillbaks höger till målet. Sen finns det ju 6 andra bollflykter, men alla de 6 har en sak gemensamt, och det är att bollen hamnar inte där den ska. Och då kanske jag skulle kalla dem dysfunktionella. Så det gäller att skapa någon av de här 3 bollflykterna, antingen rakt, pushdrå eller pullfade. Och då har vi massor med verktyg att försöka kombattera. Men det gäller även här. Försök att hålla er till en, kanske max 2 grejer att tänka på samtidigt. Det är lätt att bli fast i YouTube-fällan där vi börjar tänka på 72 olika saker. Vi har alla olika bollflyktslagar som vi jobbar på, och till slut så jobbar vi inte på någonting alls. Så att det vi ska göra nu härnäst är att sätta det här lite till test, hur det här faktiskt funkar i praktiken. Okej då gänget. Så om jag då ställer mig här med en järnsjua och så klappar jag iväg en boll här, som jag normalt sett gör. Så får vi då en bollflykt på skärmen.
faktiskt ett väldigt bra golfslag. Hade haft en skaplig birdieputt på den. Men om vi då tittar på den här skärmen som dyker upp väldigt ofta i antingen om man står på en Trackman eller på en Foresight eller vad det nu kan vara, så är det en skärm som dyker upp relativt ofta. Och på den här skärmen så har vi ju då all den här informationen. Vi har då längst ner till höger har vi då bollträff, som kanske då är det viktigaste. Längst upp till vänster på klubbhastighet har vi då en svinghastighet. Sedan har vi då här vart klubbhuvudet pekar. Nu är det i förhållande till spåret, men jag kan ändra den här så att den är mot målet. Och då har vi även den tredje. Och sen har vi svingspår och så längst ner till vänster har vi en variant utav infallsvinkel. Så det ni kan se, det är egentligen allting på de här. Så att de här maskinerna, de följer helt enkelt alla bollflyktslagar. Men det är ju faktiskt så, har vi ingen bollträff, då har vi ingen bollflykt. Har vi ingen hastighet, då har vi ingen bollflykt. Men vi kan ha en bollflykt och även ha dålig riktning. Så har vi kontrollerat att de första två är okej, då kan vi jobba vidare lite på våran riktning. Men se till att ni har rätt hastighet för ert handicap. Behöver ni hjälp med det så kan ni komma till mig. Eller kanske någon annan tränare som kan hjälpa er på traven. Så att ni kan lista ut hur långt ni faktiskt bör slå. Men kom ihåg de här fem. Och det är någonstans i de här fem ni kan jobba. Massor med olika tränare kommer att attackera olika saker på olika sätt. Men förhoppningsvis så är det något av de här fem som de faktiskt attackerar. Så tänk på det. Först bollträff, hastighet, bladets position, svingspår och till slut infallsvinkel. Vill ni mixtra lite i de här, vilka som är först i ordningen, gör det. Men se till att ni jobbar på en i taget. Då kommer ni få förhoppningsvis en jämn bollflykt. Och när ni har fått en jämn bollflykt, då kan vi sen se till att den hamnar vid flaggan så ofta som möjligt. Med det säger jag tack för idag och tack för att ni tittar. Hej då!